Detta är första gången vi kör lek med boll i detta fallet. Jag gillar att köra med boll i snöre. Så att vi brukar fokusera på det, både för att vi kan kasta den och få jakt, men vi kan också hålla kvar i den och kampa lite. Målet är att hunden ska söka upp mig så att säga och komma hela vägen in i slutmålet. Men nu i början kommer vi dela upp den. Dels att jag kommer heja på den så att den ska vilja komma in till mig, för att vi kommer leka vidare. Och dels kommer jag bara belöna den för att den söker upp eller tittar åt mig eller söker min riktning, som ni ser där. Och så gör jag även så att när jag kampar så släpper jag iväg hunden i motsatt riktning så att den får välja att vrida om och söka upp mig. Och ni ser det, jag upprepar det mer och mer hela tiden där. Så väljer jag att börja. Både heja på hunden så att den vill komma in och belöna så fort den väljer mig eller väljer riktning mot mig. Så den förstår att jag har något roligt också. Får förtydliga lite där. Jag kör alltid med två likadana leksaker. Ni kanske har sett något annat klipp där jag visar detta också. Men två likadana leksaker, i detta fallet boll i snöre. Hoppas det varit till lite hjälp och lycka till med träningen.